Ja, nu ska vi ut till TV4-husets parkering och vår flygande bilreporter är Ranja. Ja, tack Thomas. Ja, så här är det. Ska man åka långt över jul och nyår, då måste man ju preppa sin bil ordentligt. Och vi har tagit in ett proffs här, och det är Linus Pröjts. God morgon och välkommen. God morgon. Från Teknikens Värld. Stämmer. Mm, du vet allt om hur man tar hand om sin bil när man ska köra långt. Ja, precis. Vad är det först och främst vi måste tänka på? När vi är klara så kommer hela bagageutrymmet vara fullt med grejer som man måste ha med sig. Så man får ingen last med sig. Nej, men det här är ju ett litet smörgåsbord av vad man kan behöva. Mm. Men det beror ju också på vart du ska åka. Men framförallt så måste man börja med att förbereda sig. Mm. Hur ser det ut på vägen där du ska köra? Ta reda på sådana saker, kolla väderprognoser, och inte bara där du börjar resan, där du avslutar resan, utan längs vägen. Mm. Kommer det dra in ett snöfall, kommer det vara underkyld, kommer det vara... Man kan inte ta reda på allt, men Nej. Man kan ta reda på en hel del grejer. För rätt som det är så kan ju en olycka ske tyvärr, och då måste man ha rätt prylar med sig. Absolut, mm. Men och innan vi går in på det då, då är det ju så här också att en olycka sker lättare när det är antingen när du är trött, eller när det är väldigt mycket trafik, eller när det är väldigt dåligt väder. Bra torkarblad, bra knep för att undvika att man tappar sikten. Ska man byta dem inför varje vinter eller? Det beror på hur mycket du kör. Ja. Om du är resande säljare kanske du behöver byta mycket oftare. Åker du 500 mil om året så kanske du inte behöver byta så ofta. Mm. Allting beror liksom på. Det finns inga så här raka svar. Utan man måste lite grann fundera, vad har jag för behov själv? Och hela tiden checka av bilen, att den är okej? Absolut, checka av bilen. Mm. Jätteviktigt. Så, vad är det vi måste ha med oss ifall den här hemska olyckan skulle vara framme? Eller om man bara sladdar av vägen och hamnar i ett litet dike? Det absolut viktigaste, mobiltelefon. Ja. Mobiltelefon och telefonnummer till ditt försäkringsbolags jour. Så att du kan nå dem. Många moderna bilar är uppkopplade och kan skicka en larmsignal om bilen har varit med om en olycka. Men telefonen kommer vara ett helt ovärderligt hjälpmedel. Så att det är liksom den första. Mm. Sen en annan rolig liten grej som är ganska tråkig att använda. En bogseröggla. Och den här rackaren, den ligger alltid... Det här är standardutrustning i alla bilar. Den ska finnas med. Och den ligger då längst ner i bagageutrymmet, under allting annat. Mm. Så att när du har packat in allting, då har du så här mycket last som du måste lyfta ut innan du når den här. Så att plocka ur den här ur bagageutrymmet, lägg in i bilen i dörrfickan eller i handskfacket. Så att den är lättillgänglig. Så att den är lättillgänglig. Och den ska in, vart då någonstans? Den ska in precis. Här egentligen, i den här bilen då, i alla fall. Ja. Då så finns det verktyg in i bilen. Ja. Eller så tar man liksom något annat litet smart också. Och liksom knäcker loss den här lilla brickan. Ja. Och sen så skruvar man fast öglan. Och sen så nästa steg är då en boxerlina. Ja, hur ser den ut då? Ja, men den kan ju se ut på många olika vis, men just den här ser ut så här. Inga konstigheter nej, egentligen? Inga nej, inga konstigheter. Den här är säkert jättegammal och dålig, men det var den jag hade liggande. Men har gammal och dålig med? Säger du? Då ska man ju inte ha den om den är dålig. Alltså, såna här saker... Vad är det som gör den här dålig då? Nej, det var mest någonting jag sa, bara för att det var min. Men, okay. Men så här är det ju att en boxerlina, ha en boxerlina liggande i bilen. Det är ungefär som att åka till England utan med paraply. Då kommer det inte att regna. Har du inget med det okay. Ja, men ungefär så. Got you, okej. Okay. Ja. Mm. Vad ska vi mer ha då? Ja, men alltså gamla klassikerna, borste och isskrapa. Har du inte det i bilen så det här är ju ett måste liksom. Mm. Sen så... Har vi ju snackat lite om, eller det har vi inte ännu, men tänkte nämna det här med reservhjul. Antingen har din bil ett reservhjul eller så har den punkteringsspray och kompressor. Mm. Och det här är ju någonting som... Vad är det här? Det här är en kompressor som du kopplar in till ett 12-voltsuttag i bilen. Och det är för att om du får en punktering, det är tomt på luft... Då har det blivit en läcka någonstans. Då är det här till för att täta läckan. Det finns jättefina instruktioner någonstans. Så man kan exakt. Inte bara ha sprayen, man måste ha den här också? Man måste ha båda delar. Ja, okay. Och det här, varken det här eller det här är en permanent lösning. Utan det här är en lösning för att du ska kunna ta det vidare till stället. Det vill säga verkstaden där du kan fixa en permanent lösning. Ja. Så att de här grejerna följer ju med bilen. De ska ju ligga i bilen, men det kan ju vara bra att veta.
vet du vad du har för reserv? Har du ett reservhjul eller har du punkteringsspray och kompressor i din bil? Jag vet inte. Nej, du ser. Och eftersom du inte vet så vet du men inte heller. Men nu kommer jag kolla. Ja, nu kommer du kolla. Men, och då vet du inte heller om det finns någon luft i reservhjulet. Nej. För de fyra hjulen som sitter på bilen, de kan man kollar däcktryck i med jämna mellanrum om man är duktig. Eller så gör man inte. Kanske gör det en gång om året. Då ska man kolla oftare. De flesta reservhjulen ligger ju oftast och bara sover i bilen tills de ska användas. Ingen har aning om vad det är för tryck i dem. Mm. Jättebra grej att kolla trycket på dem också. Men du, jag ser ingen snöskyffel här. Behöver vi inte det, eller? Ifall jag hamnar i dike och det är massor med snö runt omkring bilen. Den snöskyffel jag hade att ta med mig, den var så stor så jag fick inte plats med den. Nej, men absolut. En snöskyffel är en bra grej om du ska åka, man säger att du ska åka till fjällen. Du kan absolut ha en liten snöskyffel med dig. Det finns ju hopfällbara rackare som är jättesmidiga att jobba med. Absolut. Och när vi ändå är inne på de grejerna. Kläder. Så viktigt. Precis. Och vi åker, i vår familj, vi åker ganska mycket norrut under vinterhalvåret. Och jag brukar liksom ha underställ på mig. Och sen så lite svalare i bilen. För jag vet att om någonting händer. Om vi åker av vägen, om någon annan åker av vägen, man behöver hjälpa till. Eller bara att man behöver stå utanför och vänta. Mm. Så kan det vara rätt så skönt att ha den där extra värmen. Du kan dra ner några grader in i kupén. Du kan ha ett par extra... Jag menar, du, med stor sannolikhet så har du ett par skidbyxor eller något annat som du ändå ska ha på resan. Har de lättillgängliga. På tal om lättillgänglighet då. Man brukar ju packa bilarna med prylar. Ja. Hur ska man packa? Allting som är tungt och allting som är tungt så lågt som möjligt, så långt fram som möjligt. Så att det får stöd av ryggstödet framför. Och det är likadant när du packar takboxen. Det är många grejer som är givna i en takbox, exempelvis skidor. Skidor är tunga, men de ska ändå ligga där uppe. För det är liksom det som är grejen med en takbox. Mm. Eller för den delen med en stor bakbox som man hänger bakom bilen då. När det gäller just de här lastlösningarna, då måste man hålla koll på hur mycket man får lasta. Och sen måste man ju komma ihåg att det som man använder... Alltså på takboxarna då? Exakt. De är ju olika såklart. Ja, men takboxen i sig har en maxlast, men bilen har en maxlast för hur mycket du får belasta taket. Oftast 75 kilo, men det kan variera. Mm. Och i de där 75 kilorna så ska du räkna in vikten för takboxen och för takräckena. Så det brukar vara... Någonstans mellan 25 och 30 kilo som själva lastutrustningen då tar. Men du, vilka är de vanligaste misstagen vi gör när vi ska åka på långresa med bilen? Och det är halt ute. Att man inte har kollat vädret, att man inte är förberedd, att man är stressad, att man har en dålig känsla i kroppen när man åker. Det handlar så väldigt mycket om attityd inför resan. Naturligtvis att man kan vara dåligt förberedd, men det är just de här sakerna att förberedelserna är A och O. Och sen så att se till att man har några smarta grejer med sig som gör att man kan ta sig ur en knivig situation. Mm. Så att där är förberedelserna är A och O. Mm. Det är den första. Inte kanske åka på den mest hektiska dagen. Om man kan det. Absolut. Ja. Kan man undvika. Om man kan åka tidig morgon eller senare på kvällen. Mm. Om man kan undvika att åka precis vid lunchtid för en av de största trafikdagarna på året. Eller på den största trafikdagen. Vi åkte vid lunch på skärtorsdagen ett och satt väl i 3,5 timmar innan vi hade kommit utanför kommungränsen. Ja, det där är så störigt. Ja, det är så störigt. Och vad händer då? Då blir alla irriterade. Ja. Eller i alla fall jag då som sitter bakom ratten. Och alla blir irriterade och på mig alla, för att jag är alla irriterad. Bak är jättetrötta och irriterade och vill bara komma fram. Mm. Typ så. Ja. Men du, däck pratade vi om förut. Ja. Vad tycker du om året runt däck? Ja, alltså, vi kan vända på det. Vi testar ju däck. Vi har testat däck i all evighet, höll jag på att säga. Men, och vi har ju testat året runt däck. Ja. Året runt däck ska ju vara bra. Nej, jag vet, men de ska vara bra på allt. Ja, vi hinner tyvärr inte prata mer om det, så vi får prata mer sen du och jag.